Seger med 1-0 till slut i den här träningsmatchen mot Frölunda. Vad tar du med dig från den här insatsen, Pelle? Nej, men det är väl att vi ser mer och mer struktur i vårt spel som vi kan ta med oss. Det var väl det vi ville se först och främst idag. Och att vi jobbar på rätt saker, och sen finns det detaljer i stora strukturerade spel som behöver bli bättre, såklart. Men det stiger i rätt riktning. När du säger struktur, vad är det du menar då? Är det sättet man kommer in i anfallszon eller spelar ur egen zon, eller vad är det du menar lite? Ja, det är både i egen zon, i mittzon och anfallszon, såklart. Så att positioner, forwards och backar och så vidare. Så att det finns en del att jobba på. Och för egen del då? Du har gjort 3 matcher nu. Var står du i det här, den här uppbyggnadsfasen inför seriestart? Ja, men jag är väl en liten pusselbit i det stora pusslet, skulle jag vilja säga. Och jätteroligt team att jobba ihop med, så att känns väldigt bra. Roger Hansson sa att du kanske hade en liten startsträcka eftersom du kom in ganska sent. Är du i kapp de andra, eller är det fortfarande en lärdomsprocess för dig för att hitta liksom, ja, men rätt i din roll och alltihopa? Nej, men både Max och Roger har ju satt in mig i det stora hela på ett snabbt sätt, och vi har jobbat väldigt mycket, så att jag är på en bra nivå än så länge, men det finns saker jag behöver lära mig lika väl som spelarna än så länge, så att det är försäsong för mig också. Och försäsongen går in i ett nytt skede ju med den här veckan, när det är 2 matcher och sen 2 matcher nästa vecka, Wolfsburg på fredag. Nu steppar ni upp matchandet lite grann. Hur ser det träningsdosen då för att liksom gå hand i hand? Nej, men vi kommer att träna på här resten av veckan innan matchen på fredagen som vanligt och enligt plan, så att vi ser väl idag att första perioden helt okej ändå. Andra perioden är en liten dipp där vi blir trötta och långa byten. Och sen växlar vi upp i tredje och gör en jättebra tredje. Så att det finns lite mer att krämma ut av grabbarna där inne. Så att vi ska träna på som vanligt under veckan, så ska vi köra på fredag här mot Wolfsburg. En detalj du vill se på fredag då som du kan peka ut? Ja, vi ska göra lite fel i mål, sen får Arvid hålla nollan en gång till om man vill.